Då tänker jag mig någonstans så här, nu ska vi göra lite granna pyssel. Har ni några favoriter så där som ni själva tycker? Det här måste jag göra kring jul. Apelsiner med nejlikor i. Ja, nu är det inte riktigt det vi ska göra ikväll. Nej. Jag trodde vi hade repat det här innan, ja, att vi skulle säga den där grejen som vi hade pratat om. Låt gå. Jag tänker mig någonstans så här, det finns ju lite olika vägar att gå när man ska hålla på med pyssel och sånt. Och då är jag så här i alla fall, då börjar jag tänka lite grann, då sätter ju chansesbröten igång här uppe. Och då tänker jag så här att idag så vill jag faktiskt jobba med någonting som jag inte brukar göra. Det ska vara lite annorlunda material. Och då ska jag säga så här, hälsa på den här lillkillen. Ja, det är inte varje dag man träffar på ett sånt här praktexemplar. Och då kanske ni tänker så här, ja, ska den bara stå där och agera någon form av huvudroll på det här bordet utan att egentligen säga någonting mer? Ja, kanske. Kanske är jag färdig där. Jag vet inte, det kommer till mig här under gången så att säga. Men jag tänker att en liten lillkille ska han väl få träffa också, den här huvudrollsinnehavaren. Och där är det kanske en liten skimbit. Vet ni att den här skinnbiten, den hittade jag faktiskt på en bakgård för några dagar sedan. Pirro och Mackan hade grävt upp den och låg bredvid en katt där och bara sa lite grann, sätt mig på en rumstol. Ja, då är väl inte sämre än att jag gör det, tänker jag. Så då ska vi bara på något sätt få in den här labirollsinnehavaren på den här rumstaven på det där sättet. Och då är det möjligt att det inte funkade just nu, men då kan jag berätta för er att trälim, det är inte lätt att få igenom tullen från Toscana faktiskt. Så att det är lite så. Håller jag på ditt ben, Lasse? Ja, jag känner det. Ja, det är inget att bry sig om. Nej, det gör jag. Då tänker jag så här att jag är tillbaka lite senare och då ska vi tala om granen och granens betydelse. Är alla med på det? Ja. Jättebra. Tack så hemskt mycket. Johan Björkander. Nu håller jag på ditt ben, Lasse. Ja. Många av er undrar ju säkert, Ernst, hur är traditionerna kring dig hemma vid jul och juleträdet och så vidare? Ja, det kan jag ta och berätta faktiskt. Det är ju så att varje julaftonsmorgon, ja, då stack vi ut mamma, pappa och så lilla Ernst, de kom bakom barfota. Ja, barfota naturligtvis. Och så var ju pappa där och han hade ju någon sån här yxa som vi hade gjort i slöjden några veckor innan. Jag minns att jag svärvade mycket på den tiden. Jag kommer inte ihåg hur gammal det var. 3-4 kanske, något sånt där. Ja, och så släpade vi den hem då med sån här knypplat tamp vi hade gjort på något sätt. Vet jag, vi satt kvällen innan och höll på och gafflade. Ja, och så släpade vi den in genom snön. Och det var som om snön lite grann skrev god jul faktiskt. Jag minns det fortfarande. Det var en sån där helt vanlig kväll. Ja, och så kom vi in och så ställde vi naturligtvis granen präktig och fin i vardagsrummet. Och dofterna spred sig, det var ju de här vanliga dofterna, stjärnornis, nejlika, kanel, lavendel. Ja, det där som en gran brukar ge ifrån sig. Ja, och under tiden så satt lille Ernst där framför brasan och tinade upp sina frostskadade fötter. Ja, jag minns att det är verkligen jul för mig. Och det är fortfarande likadant idag faktiskt. Ja, just det. Vi fick in en fråga också här. Jag hade den här någonstans. Då ska vi se. Ernst, vad bra du är. Ja, tack. Kan du inte berätta lite grann om juldansen kring granen och hur den kom till? Hälsningar Gunilla i Tollered. Ja, naturligtvis kan jag det. Det var ju nämligen så här att julegranen ställde man fram, men innan man gjorde det, då var det så här att då var det ju, ni kanske känner igen uttrycket att en katt dansar kring het gröt. Gör ni det? Ja, precis. Och då var det ju så här att det tyckte människorna såg väldigt roligt ut. Så man började själv dansa lite grann kring het gröt på det där sättet. Ja, och sen så tänkte man väl kanske någonstans att vi kan ju inte dansa kring het gröt. Så då började man helt enkelt att byta ut det här heta gröten mot ett julträd istället. Jag vet inte exakt om det var så, men det... Ja. Det är lite grann roligare att hitta på, tycker jag, än att tala sanning. Det blir så mycket mer spännande på något sätt. Ja, har vi någon mer tid här? Nej.
Jag har inte pyntat än. Jag tänkte om... Nej, vi har faktiskt inte det än. Jag är ledsen. De skrek just under min trumhinna här. En slev här. En slev blir kvar. Så. Tack. Tack. Johan Bjerkander, strålande Johan. Tack, Ernst. Johan, hur ska man säga? Vad fan. De enda som kände till att jag hade kaffe i den här muggen, det var jag, Nina, hela GSI, Ola, Leo Gaut, plus ett hundratal till. Ja, vad fan. Inled operation Slebrenica. Fort som fan. Ta med Nina och barnen. Uppge kodord Laila Freivalds om det är någon som gafflar bara. Ja, vad fan, jag måste dra. Fattar Ola? Ja, det blir bra. Jag minns ju alla jular väldigt, väldigt väl. Det som är lite konstigt är att pappa missade varje jul när tomten kom. Jag kan inte riktigt förstå varför det blev så. Då skulle han nog köpa tidningen. Lyckats tajma varje jul. Ja, det är... Tokpappa, som jag säger till honom ibland. Han säger något till mig och då säger jag tillbaka: du är tokig pappa. Tokpappa. Och så håller vi på så fram och tillbaka hela tiden. Så roligt. Ja, det räcker så. God jul. Nej, men frågar du mig då, så säger jul lite som en fotbollsmatch då. Det är inte alltid man får vad man önskar sig, så att säga då. Men då kan jag ändå tycka att har man ansträngt sig, då är det tanken som räknas, så att säga då. Då får man inte bli arg på den som försökte köpa presenten, så att säga då. Lite som när vi spelar match då vi kanske förlorar mot ett lag gång på gång då, men det har vi tänkt att vi ska vinna, ja, då är det kanske det man ska bedöma oss för och inte hur det faktiskt blev då, så att säga då. Bara om du frågar mig då, som det. Vad fan, julklappstips, det man behöver är väl papper, två bira, en sax, snör. Nej, men vad fan är snörerna nu då? Jag hade ju lagt dem där precis bredvid saxen. Okej, lyssna jävligt noga nu. Någon har tagit snörerna. Ja, de är ute efter mig. Inled operation snöre, fort som fan. Helene, ja, ta Nina och barnen och sträck ut framsidan, fort som fan. Nej, fan, det kan finnas busar där. Leo Gaut, vad fan vet jag. Ta baksidan, hoppa ut genom fönstret. Jag vet att det är femte våningen, men vad fan, nu är råd dyra. Okej, god jul för fan. Jag drar.